Hej och välkommen till min YouTube-kanal JJ Spirituell Livscoach. Mitt namn är Jörgen Johansson, men det går även bra att kalla mig för Jay eller JJ. Här ska vi diskutera personlig utveckling utifrån ett spirituellt perspektiv, och det är tänkt att diskussionen i första hand ska ske på svenska. Och det har att göra med att det finns en hel del YouTube-kanaler på engelska som diskuterar det vi ska diskutera här. Så med hjälp av den spirituella diskussionen ska vi få ytterligare ett perspektiv på hur det nära och kära i vår omgivning fungerar, men framförallt ett ytterligare perspektiv till oss själva. Jag har startat kanalen för att jag kämpat en hel del i livet och där jag vill dela med mig av mina erfarenheter, samtidigt som jag vill lära mig nya saker och utvecklas ännu mer. Det jag funnit är att numerologin sitter inne på flera nycklar för att kunna leva ett mer harmoniskt liv. Det är när man kämpar emot livet, sig själv eller mot numerologin man får det tufft. Men lever man i samklang med sitt sanna jag och numerologin kommer man att se att livet blir mer harmoniskt. Det kommer därför till en början att bli en hel del numerologi, och sedan får vi se hur fortsättningen blir. Ja, dagens avsnitt den kommer att handla om vad är numerologi, hur räknar man ut sin livsväg, vad handlar livsväg 1 om, vad är det här för att göra, hur är det när det är obalanserad etta och hur är det när det är en balanserad etta, och till slut så ska vi avsluta med en sammanfattande diskussion. Ja, vad är då numerologi? Det finns flera olika sorters numerologier, och dessa är kaldiansk, vedisk, kabbala, pythagorisk. Man vet inte vem den äldsta är, men man tror att den är 8000 år gammal. Medan den mest moderna, som är den pythagoriska numerologin, den är 2500 år gammal. Och det som är skillnaden mellan de här olika systemen är dels uträkningarna sker på olika sätt, men även att namn och födelsedag har olika betydelser. Men den numerologi jag har fastnat för är den pythagoriska numerologin. Och det är matematikern Pythagoras som levde på 500-talet före Kristus som anses vara den som gav upphov till den här numerologin. Och Pythagoras, han menade att siffror är de mest grundläggande elementen i naturen. Och att förstå siffrorna, att låsa upp porten till verkligheten. Han sa att allt är nummer. Han menade också att universum alltid vibrerar. På samma sätt som en sträng i en gitarr vibrerar har också allt i universum en unik vibration. Och det här är någonting som man också är inne idag i strängteorin och diskuterar, det här med vibrationen. Att den minsta beståndsdelen i våra partiklar, det är olika strängar som har då en unik vibration beroende på materian, om man ska säga. En central del i numerologin är också det här med reinkarnation. Det vill säga att vi föds, vi lever, vi dör och så är vi fast i en sån här cykel. Och i numerologin så menar man på att man är här för att utveckla vissa egenskaper i livet. Alltså vi är här för att lära oss vissa livsläxor. Och då som på engelska kallas för life path. Och det vi tar med oss i det här livet, det är egenskaper som vi utvecklat i tidigare liv. Och det är där man kallar det för uttrycksnummer eller expression number. Dessutom så finns det delar i oss själva, alltså det som ger oss djup lycklig, djupt där inne, och det kallas för själsnummer. Sen menar man också på att livet är indelat i cykler om 9 år, epicyklar kallar man för det. Och att man under varje år ska försöka fokusera lite mer på en egenskap i oss själva, eller en energi som vi ska utveckla, som vi ska jobba med just det året. Och det gäller precis samma sak med månad, alltså årsnummer och månadsnummer. Men det ska vi diskutera lite mer längre fram. Hur räknar man då ut sin livsväg? Ja, inom numerologin så ska man försöka bryta ner alla siffror till en siffra, förutom om man har summan då blir 11 eller 22. Och då har att göra med att 11 och 22 är mästarnummer och de har lite starkare energier. Därför låter man dem vara som de är. Men om vi då tittar på en person som är född den 30 december 1975, så går man in på december, månad 12. Och då tar man 12 som reduceras till 1 plus 2, det blir 3. 30 reduceras till 3 plus 0, det blir 3. Och 1975 det adderas till då 22 då. Eftersom 22 är ett mästarnummer så låter vi det vara som det är.
Så adderar vi ihop de här. 3 plus 3 plus 22, det blir 28. Och 2 plus 8 blir 1. Alltså har vi en livsväg som är 28,1. Det vi ska diskutera i den här avsnittet, det är lite mer grundläggande som gäller livsväg 1. Men i livsväg 1 så finns det flera olika delar. Vi säger som den här då, som är född den 30 december. Den ska jobba med energierna 2 och 8 för att uppfylla sin livsväg. Men sen annan då, så kanske har livsvägen 19,1. Då ska den jobba med dubbla ettor plus en energi om 9. Men som sagt, i det här avsnittet så ska vi bara titta lite mer grundläggande på vad livsväg 1 handlar om. Livsväg 1. Ja, livsväg 1 det handlar om att arbeta med frågor och svårigheter kring självförtroende, ledarskap och kreativitet. Och när det gäller de här livsläxorna, alltså det är egenskaper som man kanske skulle säga kanske är lite underutvecklade när vi föds, som då ska gå kanske från ett obalanserat sätt till ett balanserat sätt. Och är det någonting, om man nu ser på livet och så tänker man att vi är här frivilligt, vi är här för att utveckla grejer, då är väl den enda slutsatsen är att ingenting är enkelt här. Vi är alla här för att kämpa med olika delar. Och det man menar på numerologin då är att man ska ju kämpa med sin livsväg. Man ska kämpa med sitt sanna jag. Man ska kämpa med sig själv. Man ska inte kämpa mot sig själv och mot sin livsväg och allt det här. Ja, vad är det då här för att göra eller för att kämpa med? Ja, du är här för att vara oberoende och bestämd på ett balanserat sätt. Du är här för att lära dig att bli en bra chef och en excellent ledare. Och du är här för att komma med unika och kreativa idéer. Ja, eftersom vi är här för att utveckla vissa egenskaper får vi anta att dessa är underutvecklade eller obalanserade. Här kommer några exempel på egenskaper där en livsväg 1 kan vara obalanserad och målen är därför att balansera upp dessa. Den kan vara tillgänglig för alla andra med få egna behov. Alltså behoven kanske finns men den gör inte uttryck för det. Den kan vara mer självcentrerad än oberoende. Egoistisk och dominerande. Kanske kommer på en idé men saknar ett momentum. Alltså det finns liksom inget go. Den kan vara aggressiv och otålig. Och så kan den känna att de inte passar in och söker godkännande hos andra. Och här känner jag det själv efter mina egna erfarenheter. Alltså att det är så viktigt att vara sann mot sig själv. Är du sann mot dig själv? Ja, men kör då din grej. Fundera inte på om du passar in eller inte. Ja, målet är ju då i det här livet att vi ska utveckla våra egenskaper på ett balanserat sätt. Alltså det ska inte bli för mycket av någonting och det ska inte bli för lite, utan det ska vara balanserat. Och är man en balanserad livsväg 1, ja då har man mycket inre styrka. Man är en trygg ledare med mod att pröva obeprövade vägar. Man trivs i rampljuset men man är inte fokuserad på det utan man lyfter också upp andra. Man utvecklar sig själv hela tiden. Man är driven, ambitiös, rättfram och bestämd. Man är en excellent innovatör, entreprenör, lärare, coach och tränare. Ja, det jag vill förmedla med dagens avsnitt är att vi alla är här för att kämpa med något. Och kämpa därför inte emot livet utan med det och vara sann mot dig själv. Och här har du ett stort stöd i numerologin. Sen vill jag också visa att vi alla kämpar med olika saker. Och har du koll på vilka livsvägar som finns i din omgivning så kanske du också har en bättre förståelse för nära och kära i din närhet. Ja, det var allt för idag. Stort tack ska ni ha. Lämna gärna några kommentarer på förbättringar eller andra saker som du skulle vilja diskutera. Men tanken är nu att nu ska vi fortsätta med livsvägarna 2 till 9, 11 och 22 och sen får vi se vad som händer. På återseende.